Tjena, Lennart här. Idag ska vi prata med en youtuber vid namn Linalboy. När jag kollade på hennes senaste video fick det mig att reagera på två saker. Hon pratar om att hon och hennes kompis ska låtsas vara sjuka och åka till Stockholm under dagen. Samtidigt som hon nästan säger till hennes följare att göra likadant. Jag tycker att om man är en stor youtuber med en kanal som riktar sig till unga människor, då har man ett ansvar att uppträda moget, vilket Lin inte gör. Senare i videon tar hon upp att hon har fått F på ett matteprov, samtidigt som hon ler och inte verkar tycka att det spelar någon roll. Jag tycker även att Lin nästan uppmanar till att man ska få F och att inte ta skolan på allvar. Tack för att ni kollade, lämna gärna era åsikter i kommentarerna och glöm inte att prenumerera. Ciao!